Jo, åker vi boys. Han ska fan dö innan vi går härifrån då. Det ska vara Potter och fan. Jag har inte kollat Potter efter det här, fyra. Då åker jag. Du kan droppa en speed nu. Ja, den ska dö om 10 ungefär. Ja, den ska dö på sin cast där. Ja, du flyttar den. Oh, det är en jävla kick. Glömde bort att jag har projection inbakat i min storm. Akta dark. Okej. Very good boys. Det är ju därför ni kommer så långt bort. Jag sa när vi alltså jag sa. Rally. Jag fick den. Vi behöver inte gå så långt in i Earth. Det är jätteklint här borta. Damage lite. Spoppa boss direkt efter. Ska dö. Jag dödar nu. Kom och god boss, kicka in. Får med banjo, bro. Ja, men det jag kan inte, jag läser friend. Mojo. Bedrock nu. Det är jobbig. Åh, den blir dålig.
Ja, jag ser bara. De kör mot vägen. Det är jättebra. Den måste dö snart. Marcus? Marcus, får ni extra kola när du vill ha den, eller? Ja. Yeah. Typ bara för att ifall att det är någon bug. Akta, Skörnus, långt bak. Ja, den ska dö på synkrosen där. Det är skitbra. Ja, nu kan dö. Döda nu, döda nu. Ska vi skör nu? Ge mig time, Didi. Ja, den kommer. Bra. Håll koll på er topp nu. Nix behöver hjälp. Hjälp till med HP-pots som sagt för att de slipper heala er. Bara 17 vidare. Sista ticken. Bra damage, helt stet på damage. Jävligt bra damage. 4% lägre än sist, grabbar. Nu kör vi. Spela safe och hjälp varandra om ni behöver hjälp. Jag kommer bara på kron. Håll koll på cirklarna sen också. Akta så att ni inte står så. Kör ni bort från Earth? Bort från Earth. Du kan ha båda. Dasak, du står inte i cirkeln. Dasak, in i cirkeln. Du var fine med den här gummal, eller? MD. Ah, Akta, ge varandra space här. Akta rogues nu. Och så dödar vi Frostad, eller? Döda Frostad. Hjälp dig om du behöver. Nej, det är fine. Ja, jag tror. Sitter du må. Ut med den här. Har ni dragit av min runt en bra idé att göra med? Vi vill inte döda han för tidigt, eller hur? Nej, alltså vi ska döda honom samtidigt som han är rager. Typ 10. Det är 5 sekunder kvar, nej det är jättelite kvar. Pyttelite kvar, han ska dö på den här kasten. Den här kasten ska han dö. Han kommer recasta den, så ska han dö. Vi vill inte ha dem alltid på oss. Har min runt space. Pumpa nu. Bollar snart. Fokusera på bollar. Inga stans på bollar. Nu kommer bollar. Akta bollar. Ska jag ta? Nej, jag har inte tagit front på den. Det kommer snart bollar igen. Bollar nu. Akta bollar. Akta bollar. Akta front på buss. Den är jättedålig. Buff upp Nix. Buff upp Nix. Nix där. Bra, buff upp Nix. Och så soaker vi. Bara soaker en. Jag måste splitta nu också. HP-pott. Jag är på väg. Kommer tanken. Hunter. Tack. Ja, fokusera på bollar nu. Inga jävla bollar. Den vill ha cry, Marcus. Du kan lägga den nu under dubbla overlappen. Akta bollar nu. Fokusera på bollar. Metsen kommer bli fryst. Det är bara du kvar, Gunvald, jag är död. Ryck på oss, akta fronten. Behöver vi resa honom eller kan vi... Jag behöver resa honom. DPS. Vi har något. Jag restar. Marcus, du restar. Jag behöver hjälp. Nej, vi... Mjuka boss. Yes! Ja! Det var ingen loot.